Då är vi inne på punkt 8, anmälan av revisionsrapporter, och ärende 17, och det är granskning av regionens klimatarbete. Och förslaget är ju då att skicka den vidare till RS för framtagande av svar. Kan vi handlägga den så? Och är det då 18, samlad uppföljning av tidigare genomförda granskningar. Det är också förslaget att skicka vidare till RS för framtagande av svar. Kan vi handlägga det så? Sen har vi två revisionsrapporter som jag fått in, och det läser Peder upp. Ja, revisionsberättelser då från två av de tre samordningsförbunden som har kommit in. Och nummer 19 börjar vi med då. Revisionsberättelse för samordningsförbundet Västra Östergötland och inget annat. Där har Ulla Ordell, Moderaterna, anmält jäv. Och då är ju då förbundets revisorer föreslår ju då regionfullmäktige besluta att ledamöterna beviljas ansvarsfrihet för verksamhetsåret 2021. Ni har hört förslaget. Kan vi bevilja ansvarsfrihet? Och sen har vi då punkt nummer 20, revisionsberättelse för samordningsförbundet Östra Östergötland. Samma sak där. Revisorerna föreslår fullmäktige besluta att styrelsens ledamöter beviljas ansvarsfrihet för verksamhetsåret 2021. Kan fullmäktige bevilja ansvarsfrihet för 2021?